Ja, då har det hänt. Det här var mitt rum. Nu ser det ut så här. Det är liksom tomt. Jag har städat och plockat ur allting. Sängen är tom. Väggarna är tomma. Här är städat. Skurat. Tomt, tomt, tomt. Och det känns faktiskt inte så ledsamt som jag trodde. Där borta. Det är till och med liksom tomt och urstädat i garderoben. Ja, jag trodde jag skulle sakna det här rummet något så förbannat. Men nu när jag öppnade dörren för att gå in hit så är det liksom bara tomt. Samma sak, inga skyltar, ingenting mellan dörren. Elins rum är också på väg att bli tomt. Tomt, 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 tomt. Jättetomt. Ja, men varför är det så här undrar ni då? Jo, det är inte så tragiskt som det låter. För om vi bara går ner här, öppnar den här dörren och låter det eka lite i trappen. Gå ner, gå ner, gå ner. Så är det här en dörr. Det fattas en skylt. Det ska vara bredvid min skylt så ska det är Elins dörrskylt. Här är in till vår nya gemensamma lägenhet. Woop woop. Så, saker, saker. Badrum. Grejs. Vi har ett litet kök. Med eget kylskåp. Vatten. Spis med ugn. Det kommer vara helt fantastiskt för mig att hålla efter mina specialmåltider och allt sånt som krävs. Vi har dessutom egen dusch i badrummet. Syns inte så bra. Det är ett eget badrum. Episkt. Vardagsrum mitt i flyttkaos. Med bord och världens finaste fönster. Ut mot skolgården, det är liksom som sticker ut. Och där håller vi på att bygga upp en liten inomhusskog. Bokhylla med saker. Och sen kommer sovrummet och jag har besök. Vi kan vända i taket. Rasmus! Ja. Där har vi byggt i ordning, där har vi ett litet fönster. Kläder, saker som ska in. Vår stora dubbelsäng vid ett fönster så vi slipper sova själva. Tada! Och en garderob. Och ja, så det gör helt enkelt att det här med tomt rum inte är så jävla jobbigt i alla fall.